Hej, vi är dina dansare slash körtjejer. Wow, det var inte igår. Igår? Och det är alltså ert fel att jag inte gick till final med tvillingsjäl. Ert fel? Och ni är här för att säga förlåt. Förlåt? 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 Jag verkligen flickor. Hörrni Skövde, vad sägs om att jag här och nu sjunger tvillingsjäl för er? Skulle ni vilja det? Ja, vad glad det blir. Ja, då sjunger jag ju den gärna utan er den här gången. Utan er? Va? Oss? Exakt. Okej, så här lät det alltså med Melodifestivalen 1991. Jag tror du vet. Fan, stopp. Vad gör ni? Gör vi? Ni dansar! Vi dansar och sjunger i kör. Ja, jättefint, fast inte nu. Inte nu? Nej. Men sen? Nej, inte. Inte nu, inte sen, inte alls. Jag vill sjunga sången själv. Så, hej då! Hej då! Schappa! Hatta! Åh, herregud, okej, men... Stå bara still. Jag tror du vet att fast ingen låtsas en hemlighet. Och jag menar varje ord när jag sluta larva dig, Svenne Hedlund. Tycker jag är lik Svenne Hedlund? Ja, på underkroppen. Du är lik Hanna Hedlund. På underkroppen. Pladdra, eller? Sladdertacker. Alltså, ni förstör mitt nummer. Skitsamma, jag vill sjunga, men jag vad du vill då. Samma skit igen. Okej. När jag ser dig, ser jag mig. Ser du dig i mig? Den som väntar kärlek kommer. Vad du än gör, väntar jag på dig.
Carola, vad säger man? Hon blåste inte bara mig av scenen, Carola. Hon blåste faktiskt hela Europa av scenen med den låten. Men så var hon ju bäst också. Ja, jag klarar schlagerdrottning igen. 5 gånger har hon vunnit Melodifestivalen. Vänta ett tag, jag ska bara... Är det någon som har mick här? Och bara... Jag har glömt den lite grann. Så. Lite spontant. Ja, tack. Sorry. Nej, men det är sant. Alltså, 5 gånger har jag varit med och inte en enda gång har jag lyckats att vinna Melodifestivalen. Det är tur att man kan avla ur sig små begåvade barn så kan gå och vinna i första stället. Ah, mamma, släppa mig inte! Ja, det var man stolt. Senaste gången jag var med i Melodifestivalen var år 2013. Christer Björkman satte ihop supergruppen Swedish House Wives. Bestående av Jenny Silver, mig själv, and the one and only Hanna Hedlund! Men låten, den kommer ni väl ihåg? Det är klart de gör. Ska vi köra? Ja, vi kör tillsammans. We're on top of the world, oh baby, we are, we are. Det blir ingen hit, va? Nej, det här är skönt, det är alltså. Men jag tycker inte att man skrattar också. Så. Skulle ha på mig Borås, jävlar vad du sjöng där. Nej, helt ärligt Hanna. Det där var väl inte så genomtänkt av oss, va? Det kanske inte var det, men herregud så där är det ju ibland. Man tackar ja till saker liksom för att komma hemifrån en liten stund. Men nu. Nu kör vi den. Nu kör vi!